klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hommorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din mara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hommorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din mara yr. Ja. Helpo no mei rongonu. Tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jää. Sveitin lakkar, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hommorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din mara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, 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 bara